Vad sa du till mig nyss? Du tycker inte att jag borde jobba här? För att jag inte är bra bemötande med kunder? Men då ska jag säga dig en sak. Lilla du. Det är jag. Men jag hade planerat att jag skulle ta en kafferast med cappuccino med lite extra mjölk. Och så kommer du in när jag trodde att jag var ledig. Ja, du kommer in då. Tror jag blir glad då. Tror jag blir glad av att du ska komma då. Och jag ska titta på dig. Och sen är det säkert ingenting. Så jag har gjort allt i onödan. Kan du köpa dina julklappar? Och så kommer du inte ens julfin. Det här är julsjukhus. Man kommer med julkläder då. Ja, vad tror du? Ibland förstår man inte på människor. Ja, jag tittar inte på dig ens bild där. Gud, du kan inte vara så egencentrerad. Yeah.
du får ta